Jag är rädd för att jag kommer att göra en kompis riktigt besviken idag. Min tanke var egentligen att det här andra avsnittet i den här serien skulle vara ett riktigt peppavsnitt. Så att man blir taggad inför det stora äventyret. Men jag kan inte styra över händelseförloppet här. Det sker ju i realtid så att säga. Och det är faktiskt så att det är en del mörka moln på himlen just nu. Om vi börjar den ändan där att jag gör en kompis besviken, så är det Marcus som gav mig ett stormkök som han hade knåpat ihop alldeles själv för att det skulle vara så lätt och smidigt att bära med sig på den här tävlingen. Jag testade det redan för ett halvår sedan och det funkade kanonbra. Problemet är bara att jag hittar inte det. Jag har ingen aning om var jag har lagt det någonstans. Jag är hemskt ledsen, Marcus. Jag ska vända upp och ner på hela huset innan jag åker. Jag ska verkligen försöka hitta det. Och på tal om det, när det gäller mat så är det faktiskt så att det fortfarande är eldningsförbud i Kiruna kommun där Björkliden ligger. Och jag vet inte hur det kommer bli med mat. Varm mat under tävlingen om det är eldningsförbud. Då får man ju inte ha stormkök eller någonting sånt där. Jag har ställt frågan till tävlingsledningen, har inte fått ett svar. Vi får se hur det går med den biten. Men det finns fler moln på den där himlen. It's not about the destination. It's all about the journey. Ain't nothing changed but the weather. Kanske kan man leva på snacks i 2 dagar. Inte optimalt, men det går säkert. Om inte du har sett videon som jag länkar till här uppe så handlar det om en 2 dagars orienteringstävling uppe i Treriksröset, riksgränsen längst upp i Sverige. I lagom 2 med övernattning på fjället. Man måste bära med sig tält och mat och dryck och allt man behöver. Och det är just det att det är lagom 2 som gör att man blir lite nojig så här när det börjar närma sig. Man vill ju inte förstöra för den andra. I morse fick jag ett meddelande från min kompis Conny om att han hade en liten känning, eventuell skada på gång. Jag förstod precis vad han tänkte, för jag har själv detsamma. I mitt fall så är det något som känns som hälsporre. Jag har inte riktigt haft det innan så jag vet inte riktigt. Det kan också varit att jag har trampat på några rötter när jag varit ute och sprungit eller något sånt där. Det känns helt okej, så att jag är inte superorolig, men det sitter lite grann här faktiskt. Och så har vi de här myggen också. På tal om moln, kika här. Det här kanske inte så lätt. Kika här. Så ser du prognosen för de kommande dagar. Det säger ju ingenting om tävlingsdagarna och det kan ju ändras snabbt. Särskilt där uppe på fjället. Men det finns ju stor risk för att det är väldigt, väldigt blött och regnigt. Och det är ju i så fall något som är väldigt motivationsdämpande. Men det kunde ha varit mycket, mycket värre. Jag ber om ursäkt för om det blev en lite gnällig video det här. Men jag vill bara vara ärlig. Och just nu så är det lite neråt. Men trots allt övervägande positivt. Och de här små bekymren kan mycket väl vara så att det är lite hjärnspöken. Det är en stor utmaning och tuff utmaning där. Och man tänker ganska mycket på det. Man tar inte lättvindigt på det. Samtidigt vill jag tacka för allt stöd som jag får. Framförallt via kompisar. Och när jag berättar om det, när de ser mina videos, så kommer det oftast glada hejarop. En del tycker jag är helt galen. Det återstår väl att se längre fram. Tack för att du tittar. Serien fortsätter. Ha det bra. Hej!